Lucas för Modo. Sista skottmöjlighet för Linköping. 5 sekunder att spela på. Jag tror inte de kommer fram. Guldet går till Modo. Här! Modos andra guld i historien. Och helt... Det är sekunder kvar. Han söker ett pass. Han hittar plockhandsken istället på Norrman. Det är 1-1 diskuterat. Det är 6 sekunder kvar. Det är en seger för länge på hemmadagen. Och matchvinnaren är Martin Plockhandsken. 2-1 till HV. Sticker 1-0 till! Hittar in. Oj, vilken fin! Han kan hitta på en fin överlämning. Magnus Johansson som följer med upp. Och vilket skick framför honom. Vi gör ytterligare ett mål. Och återigen... Pucken är fri, Jan Melin. Skjuter du skott i mål? Alltså, sedan här kommer det ytterligare rätt. Jan Gren hittar och det är en fantastisk passning. Turi studsar, han inte har honom i mål för HV. Han med sig Riley Holtzapfel. Och Riley Holtzapfel avgör matchen. Jonas, säsongens sista match spelad. Att stå här idag och kunna konstatera att säsongen är slut efter 52 mål. Det är liksom så det ska se ut för Linköping. Jag tycker vi ska skämmas över Linköpings hockeyklubb. Jag personligen har... jag är trött på Linköpings hockeyklubb. Det är en jävla nöjdhet att spela i HV. Varken jag eller någon här inne eller Linköpings hockeyklubb som organisation kan ju vara nöjd med att spela i Linköping. Man skulle ljuga om man sa att man inte var mentalt sjuk.